Well, I wanna go to courtin', but I could not go. Had to stay home with Cotton Eye Joe. If I had not have been for Cotton Eye Joe, I'd have been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been for Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Kan jag ge någonting att dricka? Det är bra, tack. Ja, det är vårt jobb. Jag har ingen jobb. Tack för att du får filma här. Ja, ja. Ja, det är lugnt. Bor ju textet inte här. Blev ju vräkt förra året. Berätta vem du är. Ja, jag heter Robban. Jag är 59 år gammal. Just nu sysselsätter jag mig som försöksprimat. Jag bor ensam. Men single and ready to mingle. Du jobbade tidigare som lärare. Det stämmer. Den större delen av tidningen. Jajamensan. Jajamensan. Ja. Berätta om lite Bruvik. Storskola. Elever överallt. Jättemånga elever. Vad hände när Rubik stängde ner 2021? Hände 2020. Robban? Allt hur då? Hände 2020. Vad säger du nu? MT 2020. Det var allt vi ville ha. Fattar du? MT 2020. Det var allt vi ville ha. Alltså, jag hade ju satt på ett tid med Sam så här en dag. Jag sa ju min lärare, alltså blodet är ju blått. Och hjärtat, det sitter ju då fan inte till vänster såhär då. Precis. Så hon valde ju att höja mig från streck till F då. Så var det duktig. Min lilla stekare. Ska vi träffas ikväll eller? Ja, det kan vi göra. Jag ska springa så jag kan inte. Klockan är 8:20. Kärleken råder på Rubik då våren är här. Dropparna faller som betygen i årskurs 2. Ekvationen för temperaturen är uppåt linjär. Vinden ylar som... Vad gör du? Du stör. Ja, oh, men här är svaret från trivselenkäten. Du känner dig säker. Håll inte alls med som förra året. Skolan är ren. Håll inte alls med. Också samma. Vad tycker du om maten? Extremt dålig. Va? Förra året var det ganska dåligt. Det betyder att trivselnivån har sjunkit från 2% till 0%. Åh, jävla Lasse, han bar den här skolan på sina axlar. Det här kan vi inte skicka in. Men vi måste skicka in det, idag är sista dagen. Men, då får vi väl göra en ny enkät att skicka in. Vad är det för fel på de här jävla skitungarna? Vad fan är det med er? Kan ni inte le lite? Varför är ni inte glada? Okej, lyssna på mig. Psykisk ohälsa bland ungdomar är ett stort och viktigt problem. Och det är väldigt viktigt att man tar det på allvar så att ni kan få högre betyg. Och vi kan tjäna mer pengar. Och hur fan kunde ni framföra ett sämre resultat efter det att vi öppnade upp kontot Rubiks elevhälsa? De lägger ju ut tips på poddavsnitt och till och med gratis kondomer. Det borde ni små kåta jävla gilla. Men om kondomer inte hjälper då? Va? Vadå? Sikt! Då får ni väl börja ta tyngre grejer som vanligt folk. Det är era jävla problem så ni får lösa det på egen tid. Här ska ni vara glada för fan.
Och dessutom så är ni ju skyltdockor för den där jävla NT-grejen. Och skyltdockor kan ju inte deppa. Eller hur? Men kom in hit då. Visste ni ens att vi hade en kurator? Hälsamans. Nej men på riktigt. Vet du hur dyr hon är? Om ingen av er går på möte med henne så kan jag ju lika gärna sparka henne. Nej men Hermione, du har ju haft möte med mig. Jo men det är väl sekretessbelagt. Det är irrelevant. Har du blivit gladare? Har du fått lite happy happy feelings? Just nu? Nej. Eller, jo jag antar det. Sluta babbla! Alltså ska hela lektionen handla om den här jävla trivselenkäten? Alltså, för jag har inte gjort den! Självfallet. Det gör mig inte förvånad helt ärligt. Är det någon mer jävel som inte har gjort enkäten? Okej, hur som helst, alla ska göra en ny enkät. Vi vill inte göra din jävla trivselenkät. Vi har tänkt ta en tidig lunch på service och äta ostron och hummer. Inte äta i den olidliga plågan som är Rubex övre matsal. Noppe, ni är kungen av Rubex, inte sant? Ja det är du. Eller jag är kungen av Rubex i alla fall. Se då till att uppskatta ert kungadöme. Gör enkäten och ge skolan bästa möjliga resultat. Så du vill att vi ska ljuga? Ja, eller nej. Jag menar såklart nej. Men ni är ju glada egentligen. Okej, men det här löser kuratorn. Lisa, vad är det som besvär dig? När du är snabbare än ljusets hastighet så lever du ständigt mörker. Jag är så ensam. Ja men du då Lisa, hur mår du? Vem fan är du? Okej, det här är mycket värre än vad jag trodde. Du måste lösa det här. Nej men ja, hur ska jag kunna lösa det här? Det går en pandemi av depression här och jag betalar dig. Och din främsta uppgift är att hålla de här eleverna glada. Gör dem glada. Sen i eftermiddag så ska de alla göra enkäten igen. Svik mig inte. Okej, alla kommer under dagen att ha ett möte med kuratorn. Sedan klockan 15:10, det vill säga 15:50, så har vi återsamling här och alla kommer att skriva enkäten igen. Men va? Jag slutar nu efter det här, då. Inte mitt problem. Nisse junior, du tar första mötet. Hon heter faktiskt nästan, tack. På riktigt, vad är det för ett jävla namn? Era föräldrar måste ju hata henne. Men jag heter inte ens det längre, jag heter Sessan. Ännu är det. Dessutom så vill jag följa med på hennes möte. Ja, bra. Då drar vi ner på tiden och på kuratorns lön. Nej, jag får ju betalt även när jag inte har möten. Min lön beror inte på hur många möten jag har, vet du. Ja, inte. Ah, ja, se så gå iväg nu. Din karriär hänger bokstavligt talat på det här, så svik mig inte. Hur och varför får ni sen vara med på det här mötet? Gick vi inte precis igenom det? För att dra ner på kostnaderna? Fan, lär ni er ingenting på de här jävla lektionerna? Nej, utbildningssystemet är hjärntvättning. Jag vet, och den hjärntvättningen verkar ju tydligen inte fungera. Vad har ni för lektion nu och vart fan är er lärare? Han stack när han såg dig komma. Och vad är ens för ämne? Hur kan ni alla vara här? Ni går ju alla olika program. Det är ju det som själva grejen. Och nästan du går väl i ettan? Sessan, och skyll inte på mig. Jag följer bara schemat. Och vem fan gör de där skitschemanen? Den jäveln är ju uppenbarligen överflödig arbetskraft och borde sparkas omedelbart. Ja, okej. Tillbaka till... Ja! Hur man förfalskar sin närvaro på Schoolsoft. Like
Na-na-na diva is a female version of a hustler. Of a hustler, of a hustler. Na-na-na diva is a female version of a hustler. Of a hustler, of a hustler. Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million around the world and they said that I couldn't get it. I done got so sick and filthy with binges I can't spin. How you gon' be talking shit? You act like I just got a fit. The number one diva in this game for a minute. I know you read the paper, the one that they call a queen. Every radio around the world know me, cause that's where I be. Så, berätta varför vi är här. Vad är det för fel på dig, Nisse? Va? Ja, genom hela min tid på Rubik har jag fått klagomål från andra elever som blir förolämpade av ditt ständiga leende. Och nu sitter du och deppar. Vad håller du på med? Min syster är en vidrig förrädare som vänt ryggen mot tradition och allt som namnet natur står för. För hon ska byta till Sam. Du skojar. Nej, jag är helt seriös. Hon har till och med börjat kalla sig själv för Sessan. Ja, det stämmer. Ni heter där faktiskt Natur. I efternamn. Lagligt. Men ska du byta efternamn då, Sessan? Ursäkta, du ska få honom att inte byta linje. Ja, men Nisse, det är väl ändå Sessans val? Nej. Så det är därför du är bitter? För att din syster ska byta linje? Ja. Kom igen nu, Nessan. Men jag vill inte. Jag vet att du kan den. 1, 2, 3, nu sjunger vi. Familjen natur, med varandra i ur och skur. Något annat än natur, hem som djur i bur. Vi älskar varandra i vår familj, precis som vi älskar vanilj. Se, hon ska gå natur. Sessan, jag kommer prata med schemaläggarna så att du slipper dela lunchblock med din bror. Men va? Unga hen, du har seriösa problem. Och helt ärligt så gillar jag inte dig och ditt onaturliga naturansikte. Inte ens jag kan hjälpa dig med din uppenbara psykiska ohälsa, så ut ur mitt kontor, tack. Okej. Men då kan jag glömma ett bättre resultat på trivselenkäten eftermiddag. Jag tänkte väl det. Men Sessan, varför vill du egentligen byta linje då? Ja, alltså då måste jag ta det från början. Kaoset började liksom i söndags när jag kom ut med nyheterna till hela familjen.
Nej, nej, inte hamburgare, sån här lång hamburgare du vet. Subway. Ja, Subway. Jag sa till honom. Robert, det här är inte bra för din hälsa, varför äter den här? Tänk på din dotter, hon som är gravid. Vill du inte träffa dina barnbarn? De vill inte växa upp utan en morfar. Jag sa det till honom. Vad sa hon då då? Robert, han kollade mig rakt i ögonen och han sa, men jag kan inte äta någon jävla kanimat, du smakar ingenting. Jag sa till han, Robert, du ska komma hem till mig, du ska smaka min full smak, då du ska få smaka på smak. Jag sa det till han. Ja, det här är 1000 gånger godare än Subway. Tack älskling. Ja, det är kottarna från vårt klenodfamiljesläktträd som precis blivit mogna. Så det är det som är huvudingrediensen. Ja, jättegott. Men du, har du ätit Subway eller? Nej, alltså det du ska inte äta sånt där, vet du vad du har pengar till eller? Jag följde bara med Ture en gång när han... Ture! Allt den här jävla Ture! Jag är trött på honom! Ja, alltså ni har ju gratis mat i matsalen. Bra vegansk mat! Som är gratis som det här, från naturen! Ja, jag vet mami. Då är nästan. Har du också ätit den här jävla Subway eller? Jag måste berätta en sak. Säg inte att du också ätit något annat än skolans veganska rabbetsbiffar. Nej, vi ska byta till Sam. Det var ju roligt, eller hur? Det var ett skämt, visst nästan? Det var ett skämt. Jag vill heta Sessan. Sessan Sam. Poppy! Familjen natur, med varandra i ur och skur. Något annat än natur, hemskt som djur är bur. Vi älskar varandra i vår familj, precis som vi älskar vanilj. Godnatt min son. Men, vart är Nessan? Är det säng i tom? Hon sover ute i naturen i natt. Det är bäst så. Men jag är säker på att hon bara är förvirrad. Vi får se. Godnatt, så gott. Godnatt mami. Är ni så? Mm. Kolla här. Vet du hur länge vår familj har på tradition att gå natur eller? Nej. Det här är här natur. Han kom till Sollentuna 1865 och grundade naturlinjen på Rubeck. Nisse, jag borde sagt det för länge sedan, jag vet. Men Nessan, hon är inte som du och jag. Hon är min dotter men inte min dotter. Hon är din mammas men inte min, du förstår. Det är därför hon inte ser ut som du och jag gör. Men lyssna, till en början det var svårt att acceptera. För jag sa att det här är naturen sen, jag vill inte ha henne. Men, när jag såg de stora gröna ögonen. Nisse, ibland man måste se bortom folks sanna natur, förstår du? Men, vi kan inte låta henne gå sam. Kan jag lita på dig min son? Det kan du. Jag ska få henne att förstå att hon håller på att gå och slicka bark. Jag är stolt över dig och du blir en man. Men använd aldrig det uttrycket igen, det fungerar inte, okej? Okay? Nu, sov. Du behöver dina många timmar sannet sömn, okej? Okay? Okay. Bra, sov. Hello, puppy. What she jock me, cause she knock me. And we got treats, so let me go around. Gotta know I hate it. She's so sweet now and later. I want that all the time, all the time. I mean you all of mine when there's early in the mornings when I think about you. Yeah, I hit you like what you say. In the mornings when I wanna fuck you. Yeah, I hit you like what you say. I can fuck you all the time. Put pussy for breakfast, that's how I start my day. My dick is a pen, it's written all over her face. I put my tongue in her mouth, I make them pussy lips drool. She got that junk in her trunk, you know I like junk food. I tell her like this, life is good. Yo pussy better, but I put on that magnum like a gold medal. And if it's sweet, then I'ma eat it till I get sugar diabetes. I'm a blood and she anemic, we perfect. Early in the morning when I think about you. Yeah, I hit you like what you say. In the mornings when I wanna. Oh yeah, I make her say. I hit you like what you say. I could fuck you all the time. I could fuck you all the time.
Damn, damn, love, mommy, you're sick. Hej, hej Nessa. Hej Peter, hej Bettan. Alltså du måste säga tjejkens smak. Va? Så vad har du för ämne nu? Geografi. Förresten, jag har bestämt mig. Jag byter från natur till sam. Jag är faktiskt färdigt syv nu. Men varför? Bra jävla val! Vet du vad Siv sa till mig? Att alla, nästan alla, tiondel av de som går natur, går inte ens ut. De hoppar av eller byter linje. Men de flesta, de dör typ av pressen. Så man måste vara ett riktigt geni för att man ska gå natur. Fast det är coolt att gå natur. Om du tycker att det är coolt att dö! Eller, jag menar... Ja, det är det ju. För dig kommer inte vara något problem. Du har ju Nisse i släkten, du har det i blodet. Men, vänta. Du går ju natur, tycker inte du det är svårt? Jag går inte natur. Vad går det då? Jag vet inte. Vänta. Som jag har förstått det här rätt så... Du vill alltså byta till Sam för att du har hört från Petter och Bettan som har hört från Siv att natur är svårt. Ja, det är en av anledningarna. Vadå? Det finns faktiskt livsviktiga mineraler i jorden, vi måste skydda oss. Ja, fortsätt. Nessan, kan du vänta lite? Hermione, jag har inte tid. Jag har möte med Simon typ 10 minuter. Vi ska reda ut lite. Nej, med mitt skydd. Nej, mer. Jag visste att något var fel när solen inte lyste genom ett solkatt i morse. Du ska gå till Siv och byta linje till Sam. Ja, jag har jättemycket tid. Nej, men det är lugnt. De får vänta länge. Kan inte jag få läsa ditt horoskop? Jag har inte gjort det förut, eller hur? Nej, alltså nej, jag är inte intresserad. Alltså, kan jag få en horoskopsläsning, snälla? Var fan kom du ifrån? Vad ska du så elak för? Ja, Susan, en betald horoskopsläsning. Om det går snabbt. Alltså, vad är hum ens för linja? Jag står ingen som går hum. Och annars så känner jag ju bara Petter. Men ja då? Jag vet faktiskt inte ens om du tog in några humanister efter alls i år. Och inte du i ettan? Bettan, gå! Alltså på riktigt! I alla fall. En betald horoskopsläsning. Om det går snabbt. Då så. Vi kan börja med... När är du född? 1 augusti 2004. Jo. 04, som en liten myra. Jag menar mer exakt. Klockslag, sjukhus... Var? Okej, jag föddes i skogen. Som alla andra i naturfamiljen. Men är den här informationen verkligen nödvändig? Ja, kritisera inte de högre makterna. Oj. Leo ligger i... Så, oj. Och Neptunus... Kan det verkligen stämma? Vadå? Sessan... Allt det här tyder på att du kommer göra ett val som ändrar din kurs i universums banor. Vilken upplysning, Hermione! Sessan, jag vill inte kritisera ditt val att du vill gå Sam. Jag menar, jag valde ändå hund. Och det är viktigt att lyssna på vad folk i din närhet säger, vad din familj säger. Men det är ännu viktigare att lyssna på vad du vill. Och stjärnorna säger till dig. Och stjärnorna säger till mig att de säger till dig att du menar att gå natur. Hermione, är det verkligen stjärnor som säger det? Eller har Nisse övertalat dig att säga det där? Han tvingar mig att göra det. Simsalabim, du nu är för till! Men Nisse, du betalade alltså Hermione för att övertala Sessan? Nej, inte riktigt va? Du är en konstig liten människa, vet du det? Sessan, varför gick du inte bara till Siv själv och fick det hela utrett? Ett, och då måste jag ha missförstått vad hon sa. Vad jag menar, om vi ska vara ärliga så... Nisse här går ju naturligtvis, han är den vassaste kniven i lådan. Ifrågasätter du min intelligens? Har du sett min merit? Nej, men... Nej, så ta då och kolla på den innan du slänger hjärndöda och omogna anklagelser. Men i alla fall, jo, jag var på väg till Siv, men senare den dagen så kom han och låste in mig i NT-förrådet. Nej, fan. Ja, alltså jag var på väg för typ andra gången så kommer han springande och säger.
Du nästan. Jag hittade en insparksbiljett när ni inte frågade när vi lärde mysen med Frasse. Jag tror till och med den var VIP. Seriöst, VIP? VIP. Det stinker här inne. Är det bara okej, men jag ser ingen biljett. Va? Den kondomen, det behöver jag. Här är vårt arv. Natur- och teknikförrådet. Här finns alla våra förfädersbedrifter. Läs NT. Se NT. Lukta NT. Bli NT och förstå varför natur är bättre än... Sam. Det var. Fan, ni så här kan du inte göra. Men det är så att jag gör det här för din skull. Och för vår familjs rykte. Och för att få pappis kärlek. Men utsparken då. Den finns inte. Den har aldrig funnits. Men fan, Nisse! Hallå! Nisse! En tidning i alla fall. Fast NT-tidning. Men wow, jag trodde jag var straight. Vilka kurvor! Wow! Fan, det är till och med navel här, alltså snälla. Om rektorn hade tillåt sådana här bilder var jag till tidningen, då hade ju trivselankäten gått så jävla mycket bättre. Jag hade till och med gått kvar tur faktiskt. I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low for a faded fuck. On some faded love. Shit, what the fuck you complaining for? Feeling jaded up. Used to trip off that shit, I was kicking to you. Had some fun on the run, though I'll give it to you. But baby, don't get it twisted. You was just another nigga on the hit list. Tryna fix any issues with a bad bitch. Didn't they tell you that I was a savage? Fuck your white horse in a carriage. But you never could imagine. Never tell you could have it. You need me. Ooh, you. Nej, hallå! Nej, fan! What's the problem? Hur är det? Gud! Adam, vad fan gör du här? Hur länge har du suttit där? En timme. En timme? Är du fucking seriös? Ja, jag har bemästrat förmågan att stå så otroligt stilla så att jag blir osynlig för blotta ögat. Titta här. Ja, jag har stått här i mer än en timme i alla fall. Alltså min iPad, min MacBook och nu har fucking min mobil dött också. Jag kan inte ens plugga till mentorstiden imorgon. Är du hungrig? Jo, tack. Jag tar en lite shift faktiskt. En gång så åt jag en så jävla god macka. Vanligt lampbröd, smörstekt. Men, fattar nu, det var ingen vanlig macka. Det var lager. Först så var det ett krispigt lager,
potatischips, rätt saltade såklart. Sen var det till lager, salami. Salami. Hossa! Tomat, mozzarella och sen var det ännu ett lager. Och till bröd. Och ännu ett lager. Jag minns inte riktigt vad det var, men det var galet. Typ curry. Det är kyckling. Hör du där? Va? Hallå? Va? Hallå? Är någon där? Hallå? Hallå? Det var bara lite nisse. Oj, Herman, vad gör du här? Ja, det är en bra fråga. Det är inte något vi ekonomier är så bra på att besvara. Frågor? Va? Så du är inte här för att nisse övertalat dig att få mig byta från samtliga typ? Försöker han få byta linje? Så ohyfsigt! Så du är inte här på hans order? Nej, allting handlar inte om dig. Men I'm the main character, så varför är du här? Ja, vad fan är det någonstans? NT-förrådet! Tyska förrådet! Är vi i Gilda 3? Nej, natur- och teknikveckans förråd, Herman. Har de ett förråd? Varför skulle de ha det? Vecka? Nej, det kommer de aldrig få. De har haft sedan 70-talet, Herman. Jaså? Nej, det har inte jag märkt. Va? Hur kan du inte ha märkt det? Det infekterar ju skolan som ett virus, som rektorn brukar säga. Ja, jag brukar faktiskt inte hänga så mycket i korridorerna. Utan jag, Stekis och Noppelina, vi brukar ju sippa på de plakion i Gilda 3. Så det är därför det inte varit några temadagar eller tävlingar, eller någon inspark? Nej, så är det faktiskt inte. Utan vi har ju varit väldigt upptagna med att planera vårt urföretag. Ja, och sen kom vi liksom ut och det fanns inte ens några insparksbiljetter, så uppenbarligen så jag Nisse för mig ytterligare en gång. Ni kom ut? Hur då? Nej, alltså jag vet inte, vi gick ut. Men var det inte låst? Nej, men jag kommer inte ihåg. Och hur kom Herman dit? Det kan jag inte svara på. Så du vet inte? Gick det till syrmötet efteråt? Nej, jag hann ju inte. Nisse hindrar mig. Ja, tacka moder natur för det. Nej, alltså inte mannen. Ja, men efter såklart. Har du bytt linje nu? Nej, alltså jag fick lite tid att fundera på det nere i förrådet. Min plan fungerar alltså. Är du seriös? Nej, gjorde den inte, Nisse. Jag har inte bestämt mig, men jag tänkte göra det efter helgen på det nya syrmötet. Dessutom måste jag prata med Herman först. Men... Herman? Jag förstår fortfarande inte hur han kom till förrådet. Förstår fan inte jag heller. Kan inte du bara ta ett förnuftigt fånga eller? Eller kan inte det? Eller sammare? Jordätare! Ärtgärna. Men lägg av! Jag är inte relationspsykolog. Du är inte psykolog överhuvudtaget. Ut. Var det så här du föreställer ditt liv? Herman, stekarna, kom hit!
Välkomna, Stekan, Noppe, Herman. Ja, varsågod. Jag misstänker att ni inte vill vara här. Nej, men det är så att många elever mår dåligt just nu och rektorn, eller jag, tänker att det kan vara bra att få prata ut lite. För att förbättra rektorns enkät då? Nej, för att ni ska få må bra. Ja, men då borde det gå snabbt. Och vi mår fenomenalt. Eller hur, pojkar? Kul att höra. Men jag tänker att vi kan prata lite ändå. Nej, det tror jag inte vi har stumpa. Vi har faktiskt en buffé på en ångbåt som står och vajar och gungar i väntan på vår närvaro. Hag, hag. Jag är så ensam. Jag är så kaxig och håller på hela tiden, men det är bara skådespel. Alltså jag är livrädd för att någon ska komma på mig. Ja, alltså jag har ju egentligen inte jättemycket tid när jag tänker efter. Det har många elever att hinna med och lite stressigt så. Men vi kanske kan boka in ett enskilt möte du och jag och prata lite mer. Så kan vi prata lite mer specifikt då om den här veckan. Har det hänt något särskilt den här veckan? Nej, det tror jag inte. En helt vanlig vecka. Reker på måndag, hummer på tisdag. Och så tom på makaron på onsdag då förstås. Och så rider oss. Inget som gjort dig upprörda? Nej. Som att bli instängd i ett NT-förråd. Har du varit instängd i NT-förrådet? Har jag varit instängd i NT-förrådet? Ja, det har jag faktiskt. Alltså, jag har inte tagit upp mina kartor. Vad tusan är du säger, Hermes? Nej, men nu tar vi det lugnt. Ingen är skyldig här. Jo, Stekan är skyldig. Och det är också, alltså på 40-talet. Vi följde bara order på den sidan. Den här gången är jag inte skyldig. Ja, men mina kartor så stora. Schnauze, Hermes. Schnauze? Det är min replik. Nej, men Stekan, Noppe, lugna er. Låt Herman prata. Vi är en familj. Familjer avbryter varandra. Så är det bara. Vet du vad? Jag har en fråga till er. Är jag ens familj? Säg inte så, Hermes. Som ett jag kommer ihåg, så var jag ensam helt ifrån det. Utan er två, jag var helt ensam. Ja, rätt åt dig. Du tabbade dig, rejält. Alltså, du känner ut oss när det är en massa kartor som man har av vilsna ettor använder. Alltså, Noppe, det är inte så jävla lätt att hitta i kafeterian. Alltså, det är bord överallt. Och så i mitten är det en jävla trappa som ni inte fan vet var. Och vet du vad? Om man tar en fel sväng, då är man utomhus. Och vet du vad en annan sak? Om man tar en annan fel sväng, ja, då vill jag muta mig på AirPods. Och vet du vad? Jag vill bara ha en enkel jävla macka. Oh. Stopp. Nej, stopp. Vänta. Vad är det med dessa återkommande kartor? Karta? Alltså, nej, alltså, bejaka. Bejaka varandra. Någonting vi har lärt oss under tuffa omständigheter. Visst är det så, pojkar? Ja. Säg mig. Gick er resa till Magaluf egentligen på ert kort? Eller i elevkårens? Okej. Okay. Så här gick det till. Herman, den mindre begåvade av oss, har haft svårt att hitta på Rubik. Det kommer aldrig gå hända på Rubik. Fan, där fick du verkligen till dig, gubben. Tack, alltid lika finurlig, gubben. Noppe. Gummor, angående fredagssävlingen på fredag. Jag har en grej jag legat och rivat på de senaste dagarna. Den som kommer in längst in i S1, den vinner ett flak kliv. Ja, jag sitter ju inte nu! Tackar Stekenbuss för det! Halleluja! Och här, ska jag skriva så här på Instagram. Kom och tävla! På fredag ska ni slåss på innergården. Sista stående man och kvinna vinner ett halvt flak. Lycka till! Ett halvt flak? Ja, vi har ju dukit upp det andra! Just det, pojken! Gubben! Herregud! Ränta på ränta! Ja, min personliga rast var slut för sista 50 minuter sedan. Vad ska man göra? Nu då, var ska ni? Jag kan det. Ja, som ditt snittbetyg då. Alltså, mitt snittbetyg är mycket lägre än det. Tror jag är dum, eller? Ja. Och du då, var ska du? Jag ska till kul. Du menar RK? Ja. Och vad sjutton ska du göra i K-korridoren? Lektion, kärnoppe. Okej, adjö då. Adjö. K ligger till oss. Det är fel. Ditt jävla ägg. Ja, adjö. Dra nu, ni kommer komma för sent. I dumdristig desperation vände han sig till en av Lisa Labs och Hermione Hums kartor. Och trots hans försiktighet blev han påkommen.
Esto es un party por debajo del agua. Baby, busca tu paraguas. Estamos bailando como pez en el agua. Hey, como pez en el agua. Agua. No existe la noche ni el día. Aquí la fiesta mantiene encendida. Siempre hay que pasarme guiña. Dulce como piña. Esto es un party por debajo del agua. Baby, busca tu paraguas. Estamos bailando como pez en el agua. Como pues en el agua. Eso es así, debajo del sol. Vamos para el agua, que hace calor. Dice que me vio en el televisor y que me reconoció, no fue un error. Ya, y te conozco, calamardo. Ya, dale sonríe que bien la estamos pasando. Ya estamos al cari, montamos el party. Party. Estamos en bikini con todas las mami, con las mami. Ya. Puedo estar debajo del mar y debajo del mar tú me vas a encontrar. Desde hace rato veo que quieres bailar. Estamos bailando como pues en el agua. Ey, como pues en el agua. Agua. No existe la noche ni el día. Aquí la fiesta mantiene sin día. Siempre hay que pasarme guiña. Ey, dulce como piña. Puedo estar debajo del mar y debajo del mar tú me vas a encontrar. Desde hace rato veo que quieres bailar. Y no cambies de tema. Who lives in a pineapple under the sea? Plus, you know what I mean. Who lives in a pineapple under the sea? Bob Esponja, you know what I mean. Alltså, Stumpan, släpp din fantasi om ett klasslöst samhälle. Marx är död. Vi har pengarna och vi är menade att kontrollera. Låt oss förvärva ert ö-företag. Kapitalistsvin, vi kommer aldrig samarbeta med er. Ni förstör liv och utnyttjar lättlurade ettor. Alltså, du förstår inte, de vill bli utnyttjade. Hur fan kan du veta det? Din skurk. Hur mycket tjänar ni på karta? Du borde kunna trippla det. Den här rasten är utom gratis. Men det är en investering, det har Lisa sagt. Det är för att fånga kunderna. Gratis? Schmutz! Ni är schmutz! Ni förstör den öppna marknaden! Era inavlade kommunister! ja, precis. Och just därför borde ni sälja ert UF till oss. Stekan, du är en skorpion, visst? Du är så lömsk och manipulativ och ond! Stekis! Kunder! Här ser vi då ett diagram över alla UF-företag. Som ni kan se går grafen både upp och ner, vilket är jättebra. Det ska ske i obalans. Det stimulerar ekonomin och är jättebra. Men vad är det ni säljer? Försäljer! Och hela Wallenbergs namn när du talar om. Petter, du måste förstå att enligt lagen av utbud och efterfrågan så misslyckas alla UF-företag på grund av att de är för många. Det vi är att vi köper upp alla UF-företag för att få total marknadsdominans. Monopol kallas det. Man säger att du kan få monopol på mig om du vill. Vi spelar bara marknader och spelar om pengar. Det var en väldigt vis amerikansk affärsman som berättade det här för oss. Som ni ser så är han både gammal och fin, vilket betyder att det är fenomenalt. Men Stegen, är inte du jätterik? Nej. Just nu så lägger vi 5 miljoner kronor per dygn. Men när vi får total marknadsdominans, då kommer vi bli skitrika. Jag hinner inte lyssna mer, jag måste skriva iväg. Hörrni grabbar, jag tänkte ställa till mig till galej på fredagsafton. Vill ni komma? Vet ni var du bor eller? Galej? Vad har du för adress egentligen? Det får inte jag, det är därför jag frågar. Vilka kommer då? Ella Astinhet, Krille Ketamin, Henrik Heroin. Och de har inga karaktärstyp alls! Till skillnad från dig då eller? Om jag vore Joakim von Anka hade du och Herman varit Joppe, Fnotte och Tjotte. Men Stekis, vi är ju tre! Apropå det, vart är Herman? Vad konstigt att han är vilse. Han har ju sina kartor. Hur så? Jag tycker ni svenskar är så känsliga. I Amerika däremot, där är det normaliserat. Herman, var har du varit någonstans? Shit! Du shit? Utan oss? Vart? Q. Fan, jag trodde det handlade om det. Ditt efterblivna missfoster. Det finns ju inte HLQ. Du har använt kartor.
Det har ju blankt inte. Men det finns ingen toa i kul. Och jag bryr mig inte. Hör du, din jävla skattefuskare. Kolla på det här. Nej, men kika, det är ju Herman på Instagram. Det är ju en video på Herman han använder sig av kartor. En sån video har jag inte sett. Så du menar att det inte är du på videon? Hur ska jag veta? Jag har inte sett videon. Ta den titta. Men det här är ett könsorgan. Ja, oh, men shit, sorry. Det här är min bakgrundsbild. Varför ser inte din ut som alla andra? Men, vadå? Alla är olika. Eller vad säger du, Noppe? Dum inte. Herman, du skämmer ut oss! Vad ska folket tro? Att stekarna använder kartor? Här är din karta, Hermes. Tack, gubben. Vad var det här för något då? Ja, inte kartor i alla fall. Fy fara, Orstekis! Jag trodde vi hade honom där! Vad tusan ska vi göra? Jag vet inte. Ja, fan tog min teddybjörn vägen? Vad tog han vägen? Och vem är han ens? Är han ny här eller typ jobbar han här? Jag vet inte, Noppe. Jag vet inte. Men jag tror att han har en poäng. Hermes har varit lite avlägsen på senaste. Ja, Hermans hjärna är inte fullt utvecklad än. Nej. Vi måste ta hand om honom väl. Fingre. Förresten, är det jag eller Herman som är grej? Mount Everest ain't got shit on me. Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. March Dubai ain't got shit on me. You can touch the sky, but you ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. Just for the fun of it. So much money, I don't know what to do with it. I don't pick up my phone, ain't knowing what the time. I got me one gun and an alibi. So much love that the whole thing feel like a lie. I need nobody, I don't need nobody. I don't need nobody, I don't need nobody. Don't need nobody. Don't need nobody. Vad hände sen? Ja, vi tänkte ha en fin intervention med Herman och prata om hans problem. Men han försvann. Han måste ha gått vilse med sina kartor och hamnat i förrådet. Herman, stämmer det här överens med din bild av situationen? Va? Nej. Herr ordförande, vad är viktigast? Den mentala eller den fysiska skalan? Nej, fan, det här var fel papper. Anklagelsen riktad mot mig är förfalskade, för det är baserade på ett falskt antagande.
Jag har aldrig använt kartor. Jag kommer aldrig använda kartor. Inte ens under orienteringen i ettan använde jag kartor. Detta kan den lokala polisen vittna om. För de hämtade mig när jag gick runt på lokala, på det där Järvafältet. Hoppas det här funkar, baby. Välin, kom till min bankett på fredag. Hälsningar. Oj, det här skulle jag nog inte läsa. Det där var ju satt på såna här vågar. Oj. Men om du inte använde kartor, hur kom du då till Entifrådet och hur kom det ut? Ja, det minns jag faktiskt inte. Jag gick ju runt i Rubiks oändliga labyrintkorridorer och sen blev allting snurrigt. Det var en sån här stor, jättestor råtta som bara kom och drog oss, eller puttade in i några kartonger eller något. Ja, jag trodde jag skulle dö där. Men sen kom Sture och han räddade mig från fåret. Fåret? Ja, där natur och teknikare har någon vecka och det finns tecktidningar och det finns råttor och så finns det en tiktokare. Förrådet? Och du menar Sessan? Sessan? Nisse Junior? Ja, hon ser det mest ner. Ja, det var ju mest Sture som gjorde det hårda arbetet. Hur räddade han er? Ja, efter sådana här världsomskakande upplevelser kan det vara svårt att skilja på vad som är verkligt och inte. Men efter att ha kämpat i veckor, efter att ha kunnat åka av min egen arm, jag har fortfarande fantomsmärtor i den. Så kämpade vi tillsammans ut mot ljuset. Men det här hände i onsdags. Ja, minst. Men då tolkar jag det som att ni är glada nu när Herman har kommit ut och... Ni kanske skrev ett bra resultat på Trisslankatten. Fan heller! Här har mina försök vårt rykte. Det kommer att ha dagar att bygga upp igen. Men hur kan du vara så säker på att det är dåligt för ett rykte? Det är socialt självmord. Men det är inte konstigt att någon som du inte förstår sig på det. Dessutom, Lisa och Hermiones kartförsäljning är den sista konkurrenten till vårt UF-imperium. Herman stödjer fienden, precis som Italien. Har ni kanske funderat över att meningen med UF inte är att köpa upp andra UF-företag? Ja, men det är väl klart att du inte förstår. Med din ynka lilla lärarlön. Ursäkta? Alltså, jag förstår inte. Hur kan man ens vilja bli kurator när man kan pengar eller respekt? Ut! Du sitter här hela dagen och pratar om andras problem. Har du någonsin tänkt att prata om dina egna? Nej, men... Har du någonsin tänkt på att du är anledningen till dina föräldrars skilsmässa? Ja, snicksnack, snicksnack! Du snackar så mycket skit! Ut, sa jag. Ut! Okej, kom igen då. Hej, Ture. Kul att se dig. Trodde inte du skulle komma. Du har haft frånvaro på alla lektioner hittills idag. Ja, men jag är här nu i alla fall. Mm. Kul att se. Hur mår du? Ja, du vet. Livet leker, solen steker. Alla verkar vara lite extra dåligt just nu. Så att jag tänker att vi tar ett snack, du och jag. Men antar att det är bra då. Du håller dig glad med ditt spelande, verkar det som. Mm. Ja. Ser här att du har F-varning en del, eller alla ämnen. Hur tänker du kring det? Nej, alltså jag har en lösning på det, så det kommer lösa sig. Ja, det har jag nog rätt i. För sig. Oj. Men, ska se. Kommer upp på Skolsoft här. Okay. Information om illaluktande elev. Tureteknik luktar bönor. Rekommenderas att undvikas till varje pris. Håll extra avstånd. Ska se. Bör dränkas i handsprit. Så här ser den ut för de som inte vet. Sen är det en bild på dig. Titta. Va? Vad fan? Har hon lagt ut? Kan alla se det där? Ja, så ser det ut, eller? Ja. Inte de som går ut fjärde år. För de får ingen av skolans notiser. Eller sympati för den delen. Men ja. Rektorn har skickat ut 14 notiser om det här redan. Alltså den där lömska jävla ragatan. Mm. CSN. Du har inte heller fått på ett bra tag. Hon har alla sina knep. Jag visste det alltså. Men då? Ja, okej. Okay. Karaten, jag ska berätta för dig. Så här. Oj. Ska vi se.
till meddelande här. Kommer fler bilder på bandpojken. Fortsätt. Tack. Okej, för allt började för något år sedan när vi skulle ha svenska nationella prov. Och jag fucking hatar svenska. Alltså, det är helt värdelöst ämne och vi pratar ändå, så varför ska man plugga det? Och vi kommer ju i framtiden prata ryska, så liksom whatever. Så det jag gjorde var att jag låste allas iPads med matteappen Desmo så att ingen kunde skriva provet. Det var du. Jag har haft så många möten med elever på grund av det. Ja, men det blev en liten fuck up, miss kuratorn. För alla fick ju skitbetyg, till och med jag, för att vi fick ju skriva för hand. Så det var egentligen jävligt misslyckat. Men så var det väl med det, egentligen. Men det var inget mer med det. Förrän i måndags, när jag kom tillbaka till skolan och hade fått ett papper i mitt skåp där det stod: "Jag vet vad du gjorde, hälsningar, den onda rektorn." Jag fattar inte ens hur jag fick reda på att det var jag som gjorde det, men oavsett. Den här veckan har hon utnyttjat alla medel i sin makt för att förstöra mitt liv. Men, vad fan säger du? Inser du det här allvarliga anklagelse, Ture? Vill du att jag ska ta upp det här med ledningen? Nej. Alltså, ledningen vet redan om det. Jag gick och konfronterade henne i morse. Game on, bitch! Men lugna dig, Kraton. Jag tar det från början. Det första som hände var att jag inte kunde komma in i matsalen längre. Sen efter det hade jag inte tillgång till skolsalt längre. Och sen efter det var jag tvungen att gå till receptionen för att skriva ut mitt schema. Och när jag trodde jag kom rätt så... Det här hände på alla mina lektioner. Och det var anledningen till att jag fick frånvaro. Hon var anledningen. Och kafeterian, hon slutade sälja cola. Men det värsta av allt var att min kära älskling TI84CET+ blev utbytt mot en fucking bajsminiräknare. Så allt det här har pågått sedan i måndags? Ja, men jag jobbar på en plan ända sedan i tisdags och då var jag äntligen fan min räddning. Let me take y'all back, man. As I do so well. Wantin' nothing like that. Man, it wasn't nothing like that first time. She was in my math class. Long hair, brown skin with a fat ass. Sat beside me, used to laugh, had mad jokes. The teacher always got mad, so we passed notes. It started off so innocent. She had a vibe and a nigga started digging it. I was a young and straight crushing, trying to play this shit cool. But a nigga couldn't wait to get to school. Cause when I seen them thighs on her, and them hips on her, and them lips on her, got me daydreaming, man, what? I'm thinking how she rides on it, if she sits on it, if she licks on it, make it hard for me to stand up. As time goes by, attraction's getting deeper. Wet dreaming, thinking that I'm smashing, but I'm sleeping. I want it bad, and I ain't never been obsessed before. She wrote a notice that you ever had sex before. Damn, and I ain't ever did this before, no. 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 I wrote back and said, of course I had sex before, knowing I was frontin'. I said, I'm like a pro, baby, knowing I was stuntin'. But if I told the truth, I knew that I'd get played out, son. Hadn't been in pussy since the day I came out one, but she don't know that, so she done wrote back and told me, oh, you a pro, homie? Well, I want you to show me. My mama gone for the weekend, so Saturday, baby, we can get the freakin'. That's when my heart start racing and my body start sweating, baby, you done woke my little man up. I'm thinking how that body look naked when you laying on the bed. Teacher, please don't make me stand up. Fuck. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no.
did this before, no. I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. Den där säger att natur är faktiskt mer korkad än man kan tro. Kanske. Men vi försöker i alla fall vårt yttersta. Till skillnad mot er, ni är riktiga latmaskar. Nej. Bevisa då. Hjälp mig att få nössarna gå natur. Nej, jag orkar inte. Eller men, jag har inte tid just nu. Malo, vad ska du göra? Du, jag har faktiskt mina egna problem att ta itu med. Rektorn försöker förgöra mig just nu. Rektorn? Det är lite svårt att tro. Hon gav faktiskt en egen nyckel till växthuset. Va? Alltså vad fan, den där jäveln, jag pallar inte. Jag försöker bara fjäska med dig så att inte du lägger i våra intriger. Tror du att rektorn är så smart? Jag vet inte, jag antar inte det. Men Ture, du vet hur viktigt det är för mig att följa traditionen. Snälla, kan du inte hjälpa mig få nästan gå natur? Alltså, skit i om man går natur eller sand, det spelar ingen roll. Traditioner är ju boomerfasoner och jag menar, det är du som borde hjälpa mig. Du ska veta hur jobbigt jag har just nu. Alltså, jag kan inte ta examen, jag svälter på luncherna. Och hur ska jag kunna finansiera alla mina knivar på CS utan CSN? Jag kommer bli helt bankrutt. Så, ska ni någon merstans? Nej, jag tror inte. Alltså vi ska till M, men det är bredvid K, så vi behöver inte någon mer karta tror jag. Vi borde klara oss med den här kartan. Nej, vi är Neptunus namn. Ni kan inte gå där. Det vet ni väl. Nej, jag vet ingenting. Det har pappa sagt till mig. Ja, ni behöver i alla fall den här för att komma till övre K. Och sen behöver ni den här för att komma till B genom F. Sen behöver ni den här för att komma till H. Och sen är ni B. Nej men alltså tack. Alltså utan dig hade vi aldrig kommit till M. Och glöm nu inte att lämna tillbaka den där till Hermes. Ja, återvinning stoppar valjakten. Ja, ja, vi har ju inget mer papper att skriva ut på heller. Oj, oj, här hålls på med affärer, ser jag. Varför har du en karta till K? Jag hit, den behöver jag. Men vadå, räcker inte kartorna från receptionen? Den leder ju ingenstans. Hur kan en karta inte leda någonstans, va? Men jag fattar inte, hur lurar den sett om att köpa kartor? De köper dem inte, de får dem gratis idag. Men Lisa, är det verkligen en så bra idé? Vi kommer aldrig kunna rita en karta över den övre matsalen. Varför inte? Vakterna behöver mutas. Mm. Ta det lugnt, Hermione. Ettorna här på Rubik, de älskar våra kartor. De, så fort de får slut så kommer de komma springande som rabies hundar. Det är sant. Och med min skärm så kan jag få vem som helst bli beroende. Och dessutom ett av lätta offer, visst är det, ja. De här kartorna kommer rädda mina akademiska år. Herregud, Hermione, de är helt grundlurade. Hur gjorde du det? Jag har ett sätt med ord, jag går i enda hum. På det här sättet kan vi styra bort alla äckliga ettor från korridorerna vi använder. Du är en hjälte. Du vill inte hjälpa mig. Du vet, jag har ju en viss etta som kanske behöver övertalas. Jaså, vem gäller det? Lugna dig, Nixer. Jag och Hermes representerar de minsta linjerna här på skolan. Vi har inget intresse av att hjälpa dig. Vad har jag gjort dig? Kan inte göra det som vänner emellan? Jag har inga vänner. Ingen håller samma tempo som mig. Det händer ofta. Hon måste läsa tankarna. Men snälla, Hermione, kan inte du hjälpa mig med näsan? Alltså, kan inte du läsa hennes horoskop eller någonting? Och stjärnorna kanske vill att hon ska, jag vet inte. Gå natur. Men Nisse vill stjärna det. Jag vet inte, jag tänkte väl bara att stjärnan kanske vill säga någonting. Jag driver. Så vi kör under så löser vi det. Men du ska veta att det inte är små saker vi talar om. För om du gör det här, då går det inte att göra ogjort. Nej, jag, absolut. Jag vet. Bara får hon att förstå att natur är enda val. Alltså Sam, hon kan inte gå Sam. Ska hon byta till Sam? Klokt val om du frågar mig. Min syv sa till mig att alla naturer blir hjärndöda när jag växer upp. Ja, du har väl inte sagt det till näsan? Nej, inte just det. Vadå, vad har du sagt då? Ingenting, bara det syv sa till mig. Att man blir hjärndöd och går natur. Och steril, men det är från stressen. Ja, men herre jävlar, då är det klart att hon vill byta. Jag får ta hit henne så får Hermione snacka lite förnuftigare. Men vilken syv var du pratade med då? Jag vet inte, du kan bli kallad på möte. Ja, jag ska få den här idiotsyn förstå att naturen är den vinnande linjen. Och sen ska jag få nästan höra den riktiga sanningen. Nu har jag fått den här skolan på kurator. Ses. Surprise, surprise. Och vad är ditt problem då? Du ska inte förstå. Mitt liv är total misär just nu. Det är du som inte förstår. Jag är med Lisa. Åh nej.
Nej, inte dem. Mm. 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 Visa upp dem. Mm. Mm. Då borde det gå, man bara. Nej. Nej, kanske ska testa snyskan ändå. Sådär. Ungefär, testa. Mm. Lisa, vi skulle få vara ensamma här idag. Jag är Lisa Löp. Ursäkta. Disney-skid, vad fan är det där för en jävla tallefjant? Kan du hjälpa mig med en sak? Jag har inte tid, jag ska vara deprimerad. Alla är redan deprimerade, så kan du göra något originellt istället? Vad fan vill du? Och så blir jag ett matte. Kul. Vi skulle ju hjälpa, alltså be om Nisses hjälp, men liksom, han verkar vara arg på oss just nu. Vadå Nisse? Jag kan göra det. Alla vet att Nisse är smart av er på. Det är lite problemet. Vänta, sinus x delat på cosinus x blir... Tangens x. Käften Petter! Bettan, jag visste inte att du var så smart. Alltså en kvinna som måste anpassa sig efter feminina normer i dagens samhälle för att kunna överleva. Även om jag vet min värdighet måste jag anpassa mig i detta oavsett. Alltså en man som tjejer måste förkänna sig som en man. Det är jävligt lärd i alla fall. Okej, vi kommer få två rötter som är... Vänta, jag ska räkna på det här. Okej, det här svaret har fortfarande hur många variabler som helst kvar. Fattas bara... Vänta, om vi bryter ut det här, då får vi två bitly-länkar. Vad betyder det? Petter, Bettan, ge mig din iPad. Okej, den första länken leder till... Och sen den andra... Sa ni att det var ett gymnasiearbete? Ja. Vad handlar det om? Alltså matte, kan du bara hjälpa oss eller? Ja, lugn, det laddar. Vänta, det är en länk på flashback.org och det är en bild. Vad visar det för något? Vart fick du tag på det här? Det var gymnasiearbete sa vi ju. Tack min korta vän. Det här är min räddning. Det var min första kyss. Sprang han just iväg min iPad? Min kuk är stenhård. Men vad ledde länken? Vad fick du veta? Alltså jag vet att du är här någonstans. Jag vet att du lyssnar. Jag kommer inte spoila min plan för dig bara så här enkelt. Jag kommer för dig. Vi är klara här. Nej men vänta Ture, snälla. Kan inte du bara stanna och berätta hur du kom till NT-förrådet i alla fall? Vadå NT? Vem har sagt till mig att du var på NT-förrådet? Har du pratat med Better och Petter eller? Helvete. Ja, det var en stillbild på länken från en film. Och låt oss säga så här. Huvudrollen, den hade rektorn. Och det här är en film hon helst vill glömma. Jag googlade lite online men jag hittade faktiskt ingenting. Men sen gick jag in på flashback.org och där fanns all information. Tydligen så ska den finnas på en VHS på Rubik. Så i onsdags skulle jag ut och leta efter VHSen. Och sen så sa jag det till Nisse i matsalen också. Nisse, är du äcka? Jag kom på att vi ska stoppa rektorn. Ska vi stoppa rektorn? Jag har inte ens något emot henne. Men Nisse, kom igen. Varför ska jag hjälpa dig med ditt problem när inte du hjälper mig med mitt stora problem? Tycker inte riktigt att du förtjänar min hjälp. Ja, jag måste i alla fall gå nu. Jag ska gå och byta ut nästans TikTok-kaffe mot örtte. Jag hoppas man stärker naturlusten. Men låt din syra vara. Alltså, om Sessa vill gå sam så låt den, bara släpp det. Men Ture, du vet hur viktigt det är att hon går natur. Och lever ut i syftet. Hon heter till och med Natur i efternamn. Familj Natur. Med varandra ur och skur. Men ge det med det där. Hon kan göra sitt egna val. Fantastiskt mysigt idag. Då säger du tissen och djuren. Hon är ju för fan bönor i. Fantastiskt. Jag måste tacka kocken. Problemet är att jag hatar ju dock att se kärleksparar bråka. Det ska jag älska nu. Hett, hett, hett ska det vara. Men vet du vad? Jag har en lösning. Nisse, du hjälper Ture. Och Ture, du hjälper Nisse. Då blir ni så här... Och till Carl, quit. Till exempel, Nisse. Din syra är snygg. Och hon är fast i antiförrådet. Hon har varit där så länge så att jag vet inte helt ärligt om hon fortfarande lever. Men jag tänkte så här. Ture, du kan ju undersöka det eventuella liket. Jag har ett nummer du kan ringa angående sånt här. Vänta, jag ska ta fram. Sessa fast i antiförrådet? Det är nässan, hon måste ju lära sig. Men varför det? Hur ska hon ens få mat? Jag ger dig knäckbröd och örtte. Jag tänkte faktiskt gå igenom det här nu. Du är helt dum i huvudet. Ja, ja. Adam, kan jag få ditt mos eller? Ja, tack. Ja, jag går och matar den. Ja, alltså om du vill hjälpa mig så får du gärna göra det. Jag får bara mer tid att vakna mina cykuleles dickus sukkusväxter. Ja, det är inte för din skull i alla fall. Det är märkligt att böndoften försvann nu.
Mer mos till mig. Don't mind if I diddle-diddle-do. Att det inte är carbonara. Åh! Oh, kom och sätt er här, era jävla Donald Trumps monobis. Niggas like, man, that's what everybody said. Go and pop the trunk and everybody dead. Everybody scared of the nigga, aware that the nigga is better. All my bitches pick it a litter, never bitter. Niggas is fake anime. Me, I never hate the cake like anime. I said to the window, to the wall, my nigga round when I call. Got bitches out of my mind, fuck nigga blocking my shots. I know the reason you feel the way, I know just who you want me. So every day I think the man upstairs, that I ain't you and you ain't me. Get off my dick. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Ayy, my cutie and my cutie and my cutina. Ayy, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Yeah. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, my cutina. Ayy, my cutie and my cutie and my cutina. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Ooh. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, my cutina. Ayy. I just wanna fuck tonight. Love is overrated. I don't wanna take my time, cause that gets complicated. Then you get so jaded. Please don't think we're dating. I just wanna fuck tonight. Oh yeah. Love is overrated. I got loyalty, got royalty inside my DNA. Cocaine, quarter piece, got war and peace inside my DNA. I got power, poison, pain, and joy inside my DNA. I got hustle, though, ambition, flow inside my DNA. I was born like this, is born like this, immaculate conception. I transform like this, perform like this, which yells you a new weapon. I don't contemplate, I meditate, then off your fucking head. This that put the kids to bed, this that I got loyalty, got royalty inside my DNA. I got loyalty, got royalty inside my DNA. This is my heritage, all I'm inheriting. Money and power, the maker, emeritus. Tell me something, you motherfuckers can't tell me nothing. I'd rather die than to listen to you. My DNA not for imitation, your DNA an abomination. This how it is when you in the matrix, dodging bullets, reaping what you're sowing, stacking up the footage, living on the go and sleeping in the pillar, sipping from a Grammy, walking in the building, diamond in the ceiling, marble on the floors, peaches out the window, peeking out the window, baby in the pool, Godfather calls, only Lord knows. I've been going hammer, dodging paparazzi, freaking through the cameras, eat it for a daughter's Brock, wearing sandals, yoga on the Monday, stretching to the Venom, watching all the snakes. Curving all the fakes, phone never owned. I don't camera set, I don't compromise. I just penetrate, sex, money, murder. These are the breaks, these are the times. Level number 9, look up in the sky. Tennis on the way, tennis on the way, tennis on the way. Motherfucker, I got winners on the way. You ain't shit without a buddy on your belt. You ain't shit without a ticket on your plate. You ain't sick enough to put it on yourself. You ain't rich enough to hit the light escape. Tell me when this stretch ain't gonna be my fate. Gonna be a fake, gonna be a fake. Peace to the world, let it rotate. Sex, money, murder, our DNA.
alla dina treor? Nej. Sessan, eller nästan när du var. Här kommer din mat. Herman, vad fan är du här? Jag försöker vinna lite stålar. Vad spelar du för något? Blackjack. Fiskfan. Hit me. Ge mig alla dina femor. Alltså, jag förstår inte. Alltså, du vet alltid vad jag har. Men vad är det? Det maker ingen sens. Vad är det ni spelar egentligen? Jag sa Blackjack, din dumma unge. Alltså, jag vet inte. Men Herman ger mig alla elevkonspengar. Ja, alltså det går ju kanske inte så bra just nu, men jag tänkte vinna tillbaka kårens pengar på Adams fest på fredag. Det ska finnas både blackjack och tuppfäckning, och jag har fått kårens tupp på honom. Wow, det låter exklusivt. Du, Sessan, alla dina S. Ja, alltså det är väldigt exklusivt. Det är bara coola personer som får komma dit, alltså typ elevkåren. Alltså inte så här ettor och bettor och allt vad de heter, alltså inte såna som du. Ursäkta? Jag är unik. Jag går sam och har TikTok. Ja, jag vet inte det alltså. Men du vet Herman, alla stora tuppväktare har det lite med sig. Nej, det stämmer inte alls. Ja, men är det så? Ja, alltså jag lovar. Ja, alltså när du säger det så... Alltså, Noppelina, han brukar ju med sig några riktigt stora, feta, gulliga tuppar. Så, vad säger du? Ja, men jo, du kan väl få en biljett. Är det sant? Du ska väl också komma, alltså du är ganska stekig alltså. Nej, det där livet var ingenting för mig. Det blev så onaturligt på scen också. Kyl dig själv. Alltså det här är ett vackert livsval. Och alltså det är inte alla som klarar av det. Vad fan är det här? Prills på Secret 2006. Men va? Det där är min, ge hit den. Nej. Jo för fan, men det är min. Nej, det låter min väska. Men lägg av. Ja, men då vill jag också ha den. Lägg av. Nej men usch vad det luktar. Nej, ge hit den. Nej. Herman. Tror du jag skulle kunna få en sån här biljett ändå? Så ska det låta! Att ta med ordentligt med stålar, för min tupp kommer äga ut din tupp. Ja, det ska jag göra. Och Sessan, I'll see you there. Sture, skulle du kunna stämma ut oss? Nej. Fan! Sorry, alltså jag glömde nycklarna på utsidan. Va? Seriöst? Men shit, andas. Det är lugnt, jag ringer Petter. Men jag förstår inte, vad är det som händer? Håll truten! Vem är truten? Petter, kom upp den till förrådet. Vadå nej? Du ska lyssna på mig. Men vad fan? Hey, Sessan, spela död. Va? Död! Petter, kom och hjälp oss. Sessan är död. Lyssna. Ja, det är klart du inte hör någonting. Hon är död, fattar du väl? Kom omedelbart. Kom, nu drar vi. Vi gör oss. Är någon hemma? Spring! Fuck! Helvetes jävla pisskuk! Jävla fan pannfitta! Alltså ingen säger något om det här. För att få rätt och reda på det, då är det kört för mig. Vi kan inte bara lämna dem där. Det är vi eller dem. Nej. Tusan järnspikar, 17 gubbar också. Snälla lite bönor, alltså stegarna är inte så här. Har du känt hur stegen doftar? Alltså den doftar fruktigt och söt, men på ett maskulint sätt såklart. Och läder, men läder med en twist, en söt läder. Inte som en smutsig lädersoffa, utan som en ny läderväska. Ah! Men Petter, lugna dig! Läder och läder. Jag vill steka till läder. Nu är Ture också. De säger gå hit, gör så. Petter dit, Petter hit. Petter är trött! Alltså, när jag är med stekan får jag mig att känna mig som att det är en helt ny värld. Och när han är med mig så får jag ett rus i kroppen. Och alltså, det låter lite konstigt, men jag får faktiskt fjärilar i magen. Fjärilar? Och like puppa. Jag är en puppa. Jag är fast. Kan inte ta mig ut. Varför gör jag det här? För mig? Nej. Jag måste stå emot. Alltså Petter, vad babblar du om? Jag vet inte. I've been around, brought you down, it's true. I had
had some drinks and said some things to you. If I said too much, I know you're mine to lose. I had some drinks and said some things to you. Så ni låste alltså in ettorna? Ja, men jag visste att Nisse skulle dit ändå, så det var ju lugnt. Han kunde ju släppa ut dem. Han skulle hämta Sessan. Men så, du gick alltså och matade Sessan. Och väl där så kom du på att hon hade VHS:en som du letade efter. För att sätta stopp för det helvete som rektorn utsatte dig för. Ja, typ så. Jag må ha jobbat här på Rubik en kort tid, men aldrig jag har sett på maken. Så här många underliga händelser på en kort tid. Men du måste ändå vara en kurator som har jobbat här längst ändå. Det är ganska konstigt. Men för de andra har bara försvunnit helt spårlöst. Men Ture, nu är klockan 15.30 och det är dags att samlas snart. Det är dags att gå tillbaka till klassrummet. Tack för idag. Okej, då går vi vidare till nästa bokstav. T, vad har ni där? Vi har Tokyo. Nä, du är Tokyo. Texas. Ja. Texas är ingen fucking stad. Nej, förlåt. Jag menar ju länder. Men, käften, vi menade Texas City. Ja, som om. Ni menade ju självklart staten och inte staden. Och hur ska du veta det? Vi har en amerikan i vår grupp, vi vet. Vill du slåss? Ja, och på T har vi tur och lukta bönor. Vi har Tina. Bra. Bra! Då fick ju alla poäng. Va? Hur då? De sa ju Töjnan, det är ingen fucking stad. Och det är det du reagerar på, inte att Nisse sa Ture luktar bönor. Jag har faktiskt varit i Ture luktar bönor. 2006 var det, klassresa. Just det, Ada, du var ju med. Jajamän. Ursäkta du, men kan vi få gå snart? Håll käften, vi vinner ju. Och vi var den enda gruppen som faktiskt gav ett korrekt svar. Hur är det relevant? Men stryk på den här, vi kör nästa. Driver du? Ja, men det är oschysst också. Det är lättare för de som har haft geografi. Geografi? Ja, den enda geografin jag kan är ju stekaren. Den enda som kan den också. Men, schnauze! Det stämmer inte. Många, många kan min geografi. Och vilken ämne ska vara för att det ska passa er sammare då? Fotografi. Du fick B i matte 2C. Ta tillbaka det där. Matte 2? Finns det flera? Det finns 6 stycken. 6 stycken? Alltså, vilken bokstav börjar med T? Tvillingen börjar med T. Visst är vi det? Tvillingbrorsan. Är ni syskon? Ja, självklart. Fan att jag hamnar i en grupp med er två. Som inte bara läser en mattekurs. Ni fan stäppte hon liksom. Tyst! Har ni gjort enkäten? Nej, vi väntar på kuratorn. Fortfarande? Hon är så jävla överbetald, jag måste se till att sparka. Nej men titta, där är det ju. Se så, berätta vad du har kommit fram till så att alla blir glada och vi kan skicka in en ny enkät med toppenbra resultat. Ja, Sessan, du hade ju tänkt att gå natur, men så fick du höra från ettorna att Siv hade sagt att det var jättesvårt, eller hur? Ja. Ja, och Nisse, pratade du någonsin med den där Siven? Jag försökte, men det var ingen svar där. Som jag misstänkte. Syven finns inte. Va? Jag ska förklara. Nisse, sen lurade du ner Sessan till änteförrådet och väl där stötte hon på Herman. Och Herman
Du har under senaste veckan använt mycket kartor. Det har jag då rakt inte! En av de här kartorna fick du från ettorna. Och just den här kartan ledde till Enterförrådet. Väl där nere stötte ni på Ture som var på jakt efter en VHS som han fått genom ett matteproblem. Av ettorna. Det hela är uppenbart. Efter att hela deras första år har genomlidit deras systematiska mobbning så kom ettorna på en plan för att röja bort er en gång för alla. De skrämde Sessan till att byta linje. De gav Herman en karta som ledde till Enterförrådet och de triggade till och med Ture på en jakt efter VHSen som ledde honom till Enterförrådet där han hittade VHSen i Sessans ryggsäck som de hade planterat. Allt det här för att ni skulle börja bråka och fastna där nere. Va? Och vad skulle de göra med oss sen? Döda er. Men det sätter ni stopp för när ni låste in dem och där sitter de nu och väntar på att vi ska ringa hit polisen för att hämta ut. Ha! Där ser ni. Det är inte Rubiks fel att ni mår piss. Nu ska ni få göra en ny enkät och vi kommer få toppen bra resultat. Logga in på Schoolsoft, svara på enkäten och när ni är klara kan ni få gå hem. Bra jobbat. Jag har varit alldeles på varm hos dig. Ska vi skriva in vårt namn eller är det anonymt? Du är inte i förrådet. Nej, jag är här. Jag förstår inte. Och jag förstår inte din berättelse. Vem la VHSen i Sessans väska? Men ni. Ni? Och ni gav kartan till Enterförrådet till Herman? Nej. Nej, de flesta av deras kallade kartor, de blev till S2. Nej, jag blev kidnappad av en råtta. En råtta, säger jag! Jag är färdig, får jag gå? Men va? Dessutom så var det inte bara deras syrventnitta, utan ingen av dem var där. Men varför mår jag dåligt då? Ettorna har inte gjort mig något. Och hur skulle ettorna kunna veta om min fejd med dig, ni alla regata? Jag hoppas dina katt sätter mot piss. Hörru kuratorn, det var en rolig men jävligt korkad idé. Okej, då ska vi kolla det nya resultatet. Men va? Det är exakt samma resultat som förut. Förutom att Adam inte längre tycker att maten är ganska dålig. Utan ganska god. Menar du verkligen det? Gott mos. Men Adam. Självfallet. Kommer du på min fest ikväll, rektorn? Ja, det är väl klart. Det har gjort mig väldigt glad med det förbättrade resultatet. Howdy. Förlåt att jag inte kunde fixa fram ett bättre resultat. Det har varit en minst sagt jobb idag. Ja, ah, nej, det gjorde du verkligen inte bra. Nej. Kommer du också på festen, eller? Vill ni ha mig där? Nej, nej. Och just det, jag har kollat igenom ditt arbetskontrakt och du jobbar ju heltid. Mm. Så att jag har bestämt att när du inte har möten med eleverna så ska du städa skolans lokaler. Förlåt att jag inte kunde hjälpa dig med ditt problem, Sessan. Ja, men det är inte ditt fel att ni ser galen. Nej, men det är ju mitt jobb att hjälpa dig. Ja, jo. Ja, nej, det gjorde du inte så bra. Men vi ses ikväll på festen, va? Jag ska dricka så jävla mycket. Alltså saft. Nej, vatten. Ja. Det är viktigt med vatten. 2 liter droppdagen. Ja. Varannan vatten. Och varannan mjölk. Växtbaserad såklart. Ja. Nej.
Jävligt schysst gymnasiearbete det här, måste jag ändå säga. Ja, men tack ska du ha, chefen. Du får ett A. Jaså? Ja. Tack, chefen. Varsågod. Ska vi fira med lite Dom på Macchion? Ja, jo. Det var någon som har varit här innan och druckit lite. Jaså? Skål då, chefen. Skål då. Oj. Var det krut i det här? Ja, det var det minst. Vad lagar du där då? Bönor. Vill du ha eller? Nej. Du håller, du klarar det eller? Ja, okej. Men du vet, chefen, man ska inte gå på tom mage. Ja, men jag äter inte. Du äter inte något? Nej, det är bra. Jag tror inte på sånt. Det är skit från gudarna. Jag går på speed, så det behövs inte. Jaså? Nej, inte komiskt att vi alla spelar med pengar som skolan genererat. Ja, men kom igen då, visa vad du har. Ja, men scheisse. Vänta bara tills upptäckningen. Det är jag så jävla bra på. Kom igen, ge upp bara. Du har inte ens viljestyrka nog att välja linjer. Du måste träffa henne. Jag vet. Och du är skam för din familj. Ja, du suger. Yes. Med varandra. I jul och skur. Cringe. Det var inte ert huvud. Busk! Sessan. Vi vann. Va? Vi har en mugg kvar. Jag tror att räknas inte ens. Kallar mig precis Sessan. Är ni helt pantade? Vad ni inte förstår? Vad fan är det? Yes. Nu jävlar. Massa kondomer, what the fuck? Gather around! Välkomna till spektakulära och episka cockfighten! I kvällens prispott så har vi elevkårens pengar som stekarna bidragit med. Vi har även Nisses sköna gröna direkt från växthuset. Och så har vi även rektorn som har erbjudit sig att ge A till alla! I renskötseln! Sen har vi även en svart låda som Sessan bidrar med. Ja. Jag bettar allt jag har. Vad äger du? 40 miljoner kondomer och de är helt oanvända. Vi har även 100 använda kondomer som Ture bidrar med. Oanvända, sa jag. Lätt bästa priset! Nu kan jag impregnera mig själv så du fast mitt liv för alltid, Ture. Okej, då kör vi. I ena hörnet har vi Peter the Cock! Och i det andra hörnet har vi den vilde Better the Cock Eater! Ja, det namnet kan jag antyga på. Måste jag verkligen med nu? Men vad fan, du har ju redan hatten på dig. Vi kan lika gärna keep it going on this one. Okej. Okay. Så att jag vill innan, så mitt smink kommer förstöras. Okej, okay, så let's get ready to rumble! Vilken kock satsar ni på? Jag satsar på Tassen. Utmärkt val. Men sabbar du det här nu så kommer du aldrig få röra det hemliga paketet igen. Alls. Någonsin. Vadå, det här är flera gånger. Men jag trodde jag var den som fick röra julen här paketet. Jag satsar dubbla det stekan satsar. På vem? Vinnaren såklart. Jag satsar också på Betta. Den andra ser lite klen ut. Än så länge har alla satsat på Betta. Ja, jag tycker det är rätt. Jag vet inte riktigt hur man slåss.
Okej, ja, men jag bettar på Petter. Petter, kom hit. Jag håller på att skita stegestenar över här. Jag har ju sett detta som jag skulle ha på grund av det. Jag kommer inte ha en chans. Petter, skit i det här. Kom igen, vad fan. Jag måste dra mig med. Jag klarar inte det här. Skärp dig. Vad fan är det med dig? Prova det här. Drick det här. Vad är det för något? Det är cola. Bara drick. Och nu kanske vi ska passa oss. Är ni redo? Ja! Nej! Krossa honom! Döda patriarkatet! 3, 2, 1, kör! Vad i helvete? Kör på! Men, hallå, man öppnar inte för matchen över! Men herregud, släpp ut henne! Men det är men gud, Bettan, är du okej? Okay? Det var precis som det Petter Gena pappertitten. Det här fick jag av urbefolkningen i Amerika. Det är lugnt, jag kommer vara sig själv om en vecka. Ja, förlåt. Månad, säger vi. Okej! Okay. Som ensamvinnare så går hela prissumman till Ture! Oh, fan vad nice! VHS-en, ja! Rektor, nu jävla ska du få alltså! Adam, har du en VHS-spelare tror du? Vad är det för jävla fråga? Det är klart att jag har en VHS-spelare. Biodax! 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 Hörrni, jag kommer, jag ska bara fixa en grej. Gymnasiearbete att göra lista. Lös Thank you.
men sen gick jag in på flashback.org och det stod att VHSen skulle finnas någonstans på Rubik. Det var en jätte, alltså jättestor råtta! Nästan, hon ut som du och jag. Riktigt lyckad om jag ser det själv. Fan, kom och sätt dig. Ska vi se. Du visste väl att depressionen har ökat ganska drastiskt bland tonåringar? Det är tråkigt. Svara då! Ja, du vet, USA i alla fall. Det gör ju ungdomarna mycket mer. Liksom, det är sport, det är tävlingar, det är fest. Det är fest varje helg. Hur sjukt inte det? Att vi borde festa mer här i Sverige, alltså. Adam, vad har du gjort? Det jag har gjort är att jag har tagit en liten bit av USA hit. Jag har fixat ett tvättäkta high school party. Märker du inte kul alla har det? Vet du vad lycka jag har gjort om? Om du ger ett fattigt och svältande barn ett äpple, så kommer man tacka dig på sin tal. Men om du ger en fet och glupsk person hur mycket bra mat som helst, så kommer man aldrig bli nöjd. Lycka är en illusion. Det är en kortvarig sinnesförändring som får oss att tro att allt är helt perfekt. Alla kan bli glada. Man behöver bara falla tillräckligt långt först. Men är det det allt det här handlat om? Du vill bara ha en bra fest. Jag tog hand om dem en i taget. Nisse var lätt. Sessan var svaret, men hon var svårflörtad. Jag var tvungen att gå till hennes jämlikar. Bra jävla val! Vet du vad Siv sa till mig? Att alla, nästan alla, tiondelet av dem som går i natur, går inte ens ut. De hoppar av eller byter linje. Men de flesta, de dör typ av pressen. Ja, vilken Siv var du pratade med då? Jag vet inte. Jag blev kallad på möte. Genom att ge ettorna ett gymnasiearbete hade jag vidare användning av dem. De följde till punkt och pricka och ganska snart var Herman kartberoende. Och Rubiks trio var nu splittrad. Med Ture fick jag chansa lite. Men den delen löste sig själv. Ganska enkelt, va? Varför satte du alla i förrådet då? Jag hade givit Herman alla mina biljetter till min fest. Och tanken var att han skulle dela ut dem här då till alla på skolan. Men det visade sig att ingen tyckte om Herman. Så jag tror ni gör mig av med och ta tillbaka biljetterna. Och sen den sista sekund så var det avbruten av Sessan i förrådet. Ja, det minns jag faktiskt inte. Jag gick ju runt i Rubiks oändliga labyrintkorridorer och sen blev allting snurrigt. Här, Ture, du kan ju undersöka det eventuella liket. Fan är det här? Principal Secret 2006. Men va? Det där är ju min, ge hit den! Herman!
Tror du jag skulle kunna få en sån här biljett ändå? Så ska det låta! Att ta med ordentligt med stålar, för min tupp kommer äga ut din tupp. Ja, det ska jag göra. Och Sessan, I'll see you there. Men alla andra, Hermione, Lisa och de där, de mådde redan skit. Så att inget förberedande behövdes. De behövde bara min fest för att rädda dem. Och nu är alla här, alla mår piss, vilket är skitbra. För det betyder att de kan släppa loss till 100%. Så jag säger det klart om vilken jävla kväll. En kväll att minnas, minst sagt. Var är alla studievägledare då? Ursäkta. Ja, Nisse sa att han inte kunde hitta dem. Var är de? Men kuratorn, snälla, snälla kuratorn. Du vet att man inte vill ha för många variabler i ett uttryck. Man tappar kontroll. Det är överflödiga pjäserna störde mig. Alla är inte med nu att ha kul på min fest. Och de som inte har kul stör för de som faktiskt har kul. Så säg mig kuratorn, har du kul? Vad är det vi ska titta på? Mitt utpressningsmaterial. Vänta en sekund. Va? Utpressningsmaterial mot vem? Mot rektorn. Och jag har en liten rum. Va? Vad spännande. Nu måste vi se det här. Nisse. Mm. Jag har bestämt mig. Vad skönt. Ja. Du kan kalla mig Tessan. Tessan? Som heter... Är du dum i huvudet? Ja, men käften. Film börjar. Adam! Jobbigt som en resident. Om inte händer ska låtsas som att inget hänt. Vi vill fira NT, det är inte bara trend. Autoriteten skrattar åt oss med ryggen vänd. Rubik är inte som andra ställen. Andan lever i oss från att vi vaknar ända tills på kvällen. Nu är vi i cellen, corona dömde oss till hellen. Stefan tar din restriktion av fälden. Vi sitter här och steker men det syns inte. Vi sitter i vårt växthus men var det Nisse då? När matsalen är stängd, ja då är det droppen.
Och det finns ingen tur när jag letar i S2. Så jag vänder mig mot Stefan. Snälla lyft din restriktion. Inte få mitt NT så kommer jag att ta mitt liv.